Hallå, Nour El-Refai heter jag, precis föreläst här på arenan. Och ni fyller ju 50 i år och jag har ju såklart vetat om det. Min kille fyller också 50 år, så att det är ett väldigt stort år. Jag har tänkt mycket, mycket på hans födelsedag, men framförallt på er födelsedag. Det är super, super kul att få skicka en hälsning nu. Grattis, 50 år ung, härligt. Puss och kram, hej!